Men jag blir kär i deras roller. Mm. För att på scenen så är det, då är det någonting med folks roller. Det är liksom ett koncentrat av en person som mm. har en längtan, som har en passion. Och där finns inte de där, vem fan ska hämta barnen på dagis och fan jag sov lite dåligt i natt. Och den personen kan jag bli kär i på scenen, den rollen som jag spelar med eller mot. Mm. Och sen har man klivit av scenen, alltså där är du den gamla... En mjölka. Om man drar det längre då, om det är så att fallet blir att otrohet, så är ju, som vi var inne på, kan man förlåta det då? Alltså är det liksom, är det okej? Okay? Alltså, hur hanterar man det när... Jag tror inte, det är inte otroheten i sig, utan det är ju lögnen som ofta kommer med den, som är det riktigt farliga, tror jag. Nu tycker jag i alla fall att det börjar vankas. Tårta får du inte om vi är här. Ja, du gav igen och kämpa, eller? Nej, du sitter, stay put, så kommer det grej. When you are in love, are you feel the stars above? Okej, okay, ja. Och detta är ju då lite för att svalka känslorna som har stormat upp. Och det här är ju då citronsorbet. Och jag och min brorsa när vi var små hade en rätt som vi kallade för alla dilda, alla dolda. Som var att man helt enkelt tjockade ihop all glass man fick till en stor smet. Och det här är liksom den spanska varianten av alla dilda, alla dolda. Så det man gör då, det är helt enkelt att man tar citronsorben och sen så häller man på en massa kukor. Vad kul! Och det ska liksom vara lite tyckig då när det kommer till folks tallrikar i poäng. Sådär, nu är det liksom snömos, svensk snömos. Så det kan man också göra. Det var väldigt gott. Det var gott, va? Ja, det var ganska bra idé. Även om vi har spelat 110 föreställningar så är den är så liksom, man får balansera och den är, kan vara så olika. Det kanske inte en publik uppfattar den så väldigt olika som vi gör, men man känner att det hela tiden handlar om att balansera. Det var som du sa någon gång också, att man får för sig att man ska försöka vara lite cool och spela lite. Då bara, man måste hela tiden balansera mellan komedin och tragedin. Min man älskar mig inte längre. And so it is just like you said it would be. Life goes easy on me. Kerubin, som spelas av Alexander, är en kärlekens vagabond som kryssar mellan könsrollerna. Stå inte där och glafsa. Det tänker jag på för att du håller på med gränsen. Alla är kära i Kerubin, liksom. Det är ju sådär, som när vi spelade ikväll till exempel, märker man ju att liksom en viss del tycker att det är speciellt, liksom, om en karl kysser en karl, liksom. Just det som jag tycker med, liksom, med Kerubin är att man kan vara öppen för alla, liksom. Och jag tror att han känner jättemycket för greven, liksom, på grund av den kyssen som görs, liksom. Att jag vet inte vad det är, liksom, att kyssa en annan man. Det är inte så, liksom, det är ingen stor sak egentligen. Det är en människa som jag känner något för, och är det man eller kvinna, det spelar liksom ingen roll på något sätt. Nej, men vi har ju adderat det även hur vi har valt att börja pjäsen och hur vi har valt att avsluta den. Att även om det är så här hett och normativt och greven och grevinnan och Susanna och Figaro, så är det ju ändå att som det känns så vill ju alla ha alla. På något sätt. Det börjar så och det slutar så.